många dagar i veckan kör du armar? Jag har ett rullande schema just nu som jag kör efter, så att var fjärde dag är armar. Hur länge kör du ett pass? Aldrig över en timme. Max en timme som gäller. På en muskelgrupp alltså? På en muskelgrupp, ja. Vad är din favoritövning, armar? Jag vet inte om det är favorit faktiskt. Men jag tycker man ska få med någon basövning. Du får någon hantelkörelse eller rak skivstång och sånt där. Så man kan börja passarna med och köra lite tyngre. Som jag brukar när jag ligger på tungt, då brukar jag köra 5-5er på första övningen. Och vila upp emot 1,5-2 minuter emellan sätterna. En del kanske tycker att det är lite för lågt för 5 reps på arm för armar, men det funkar bra för mig i alla fall. Man kan bara se till sig själv. Så. Och det är väl ett tips. Börja alltid. Se till att värma upp ordentligt först. 3-4 set med 20 reppar för att få blodet i rörelse till armarna. Och sen gå på en tung basövning för att få blodet att stanna där. Så kanske, som till exempel kanske 5x5 då, som jag sa. Och lite längre i vila. Sen bryr jag mig inte så mycket om set och reps och övningar egentligen. Utan tanken för mig är med armar. In och kriga en timme. Fylla armarna med så mycket blod som möjligt. Jag lovar dig, muskeln har ingen chans att inte växa alltså. Vare sig den vill eller inte så måste den växa. Och du fyller den med blod från alla håll och kanter till bristningsgränsen på en timme alltså. Då kommer den växa, vare sig det vill eller inte. Din muskel skiter egentligen om du gör 6 reps eller 8 reps eller 12 reps. Jag har inga sånt papper där det står reps. Allting sitter i skallen alltså. Blir 17 reps istället för 12, och då vart det där. Det spelar ingen roll alltså. Gå på känsla mycket mer och fyll musklerna ordentligt alltså med blod. Alla håller vinklar i en timme sen. Om det var 20 set, eller 25 set, eller 15, det är inte det viktiga alls. Vad är det du dricker? Vitargo, kodraspulver och aminosyror, Amino Rush. Det är en superbra proteinsyntes på aminosyror. Tas upp snabbt som fan i kroppen. Perfekt under passen. Fylla på. Fyller du på efteråt också? Ja. Nu när det är off-season, nu är det inte inför tävling eller någonting, då brukar jag fylla på med 1 gram kohydrat per kilo kroppsvikt jag väger. Så jag väger 103 nu. Då brukar jag fylla på med 103 gram kohydrater efter för att fylla upp alla mina glukogendepåer och stoppa muskelinbrytningen. Och 50 gram whey protein också. Tas upp snabbt av kroppen. Det är en och samma drick.